Hej och välkomna till Länsmuseet Gävleborg. Mitt namn är Elisabeth och jag kommer att berätta om upplysningstiden för er. Följ med mig upp till en av museets konstsalar. Den sal som är tillägnad den äldsta konsten från 1600- och 1700-tal. Upplysningstiden, även kallad för upplysningen, var en period i deströmning i Europa under 1700-talet, men med rötter från slutet av 1600-talet. Och upplysningen handlade om bland annat förnuftet, tron på människans förnuft, och vetenskapen, naturvetenskapens nya upptäckter och framsteg. Tanken om förnuftet var att varje människa är kapabel till att tänka själv. Tro därför inte på allt du hör från makthavare och auktoriteter. Det vetenskapliga framsteg som gjorde sig gällande under upplysningen skapade en helt ny bild av världen och universum. Den nya världsbilden som vetenskapen la fram tycktes oförenlig med den gamla. Bland annat började man ifrågasätta de politiska och sociala förhållandena i samhället, men även kyrkans invanda tankesätt och regler. Kyrkan, som ville ha det som det var och inte ändra på något, tog strid mot upplysningens tankar och idéer, vilka spreds i samhället via tidskrifter och böcker. För nu började fler och fler kunna läsa och ta till sig kunskap själv. Filosofer som Rousseau, Montesquieu, Locke, Voltaire och Wollstonecraft lyfte fram sina tankar och idéer om hur samhället kan vara uppbyggt och styras av människan. Upplysningen präglades av en positiv tro på människan och samhället. Det är från upplysningstiden som tankarna kring jämlikhet, religionsfrihet, folkstyre och demokrati började. Även om det skulle ta en längre tid innan det blev en realitet. Tänkte filosoferna lika, tror ni? Eller skiljer sig deras tankar om jämlikhet och folkstyre från varandra? Carl von Linné, en av Sveriges mest välkända vetenskapsman, arbetade under upplysningen med att klassificera, dela in, kartlägga djur och växter. En av Carl von Linnés många bekanta inom vetenskapsvärlden och hans nära vän ser vi på porträttmålningen här. Abraham Beck. Söderhamnssonen Abraham Beck, här porträtterad i och med hans utdelning till medicindoktor vid Uppsala universitet år 1740. Beck var född och uppvuxen i Söderhamn. Han studerade både inom landet såsom ute i andra delar av Europa. Han var livmedikus, kunglig läkare hos Fredrik den första och till hans efterträdare Adolf Fredrik, och även till dennes efterträdares fru Sofia Magdalena, Gustav den tredjes fru. Beck uträttade mycket under sin livstid inom den medicinska världen. Det är tack vare honom som Sverige fick ett ökat antal provinsialläkare, senare kallad distriktsläkare, vilka arbetade ute i en bestämd ort. Han medverkade också till grundandet av Serafimerlasarettet i Stockholm. Vännerna Linné och Beck brevväxlade mycket med varandra. Och många av deras brev finns kvar än idag. Det är genom de breven som vi fått en inblick i deras relation som arbetskamrater och vänner. Låt oss ta en närmare titt på den här målningen, gjord av konstnären Alexander Roslin. Den här målningen är gjord 1780 och den föreställer en fransk greve och krigsminister då, som sitter vid ett skrivbord. På det här skrivbordet har han ju en hel del böcker staplade på varandra och också papper och fjäderpennan redo. Av de här böckerna, papperna och fjäderpennan så får vi presenterat för oss att det här är en lärd man som kan både läsa och skriva.
Men vad är det för någonting som ligger nedslängd på golvet här, bakom greven och krigsministern? Det är faktiskt inte vilken bok som helst, utan det är ett tidstypiskt exemplar av det franska uppslagsverket Encyklopedin. Höjdpunkten för upplysningen nåddes i Frankrike under den franska författaren och filosofen Voltaire och encyklopedisterna. Encyklopedister är de skribenter och filosofer som lämnade in bidrag till uppslagsverket Encyklopedin. Den franska encyklopedin, vilken gavs ut kring mitten av 1700-talet, var ett uppslagsverk, faktabok, som lyfte fram upplysningens vetenskapliga kunskaper och filosofiska föreställningar. Idén med encyklopedin var att sprida kunskap och tankar vidare till folket, allmänheten. Den skulle vara tillgänglig för alla. Huvudredaktören var författaren och filosofen Dennis Diderot. På den här målningen så ser vi en hovdam ur drottning Annes hov. Den här är målad någonstans mellan 1712 och 1714 av konstnären Mikael Dahl. Även på den här målningen så ser vi ju en hel del böcker. En som den här damen håller i handen och så några fler som ligger här bredvid henne. Även här så symboliserar ju böckerna att hon kan läsa och antagligen skriva också. Kom lite närmare. Ser ni vad som står här? Spectator. The Spectator var en engelsk tidskrift som kom ut på tidigt 1700-tal. Denna tidskrift vidareförde den engelska upplysningens tankar och idéer vidare till folket, allmänheten. Från bokhyllorna och biblioteken, ut till klubbarna, kaféhusen, till samlingarna och teborden. Den stora skillnaden mellan denna tidskrift och encyklopedin är att The Spectator var inriktad på mer sociala och samhälleliga frågor för tiden, som normer, vett och etikett samt moral. Tidskriften grundades av Joseph Addison och Richard Steele. Innan 1700-talet och upplysningen hade Sverige genomgått det som kallas för stormaktstiden. Under hela 1600-talet och in på 1700-talet är Sverige i krig med och mot andra delar av Europa. Det resulterade i att landet under upplysningstiden var fattigt och ruinerat efter alla krig. Upplysningstiden kom för Sverige att handla om återupphämtning och att bygga upp landets ekonomi på nytt. I Sverige hade kyrkan och religionen fortfarande starkt fäste under upplysningen. Men Gustav III, som ansåg sig själv vara en upplyst härskare, gynnade konsten och vetenskapen i Sverige, med Frankrike som förebild. Andra stora händelser i världen som har lett till vidare spridning av upplysningens tankar och idéer är bland annat den franska revolutionen som startade 1789, vilken ledde till avskaffandet av kungamakten och ståndssamhället, som då ersattes av ett helt nytt samhällssystem där upplysningens tankar om folkstyre och mänskliga rättigheter sattes i verk. Samma kan sägas om den amerikanska självständighetsförklaringen som skrevs 1776 under den amerikanska revolutionen. I den här självständighetsförklaringen så finns det en lista på människans fri- och rättigheter, vilka helt bygger på upplysningens demokratiska tankar. Vad kan upplysningen ha betytt för samhället vi har idag? Det var allt för den här filmen. Ta gärna en titt på de här frågorna och diskutera tillsammans kring upplysningen. Då tackar jag för mig. Vi ses!